Du, Aida, när ska du börja sminka dig och ta hand om dig lite inför kameran så här? Dagen till ära har jag en tröja som jag gjort själv i min brodyrmaskin. Står det In loving memory of when I gave a fuck. Det är the mood jag kliver in i idag. Jag har sovit 11 timmar i natt. Sen så sov jag 1,5 eller 2 timmar under dagen. Känner mig lite piggare idag. Trevligt. Ni som har sett min video förra gången vet ju att jag håller på mina binjurar och fått sig en match av stress och lite sånt. Det är därför jag inte planerar videor eller vilka jag ska göra och när, utan jag tar det när det är när jag har sovit 11 plus 2 timmar ungefär. Så, och då får man ta mig för vad det är. Osminkad, svettig, kanske har tränat och inte duschat ännu, kanske, men bara kanske inte har tvättat håret. Men In loving memory of when I gave a fuck. Vill du se raka vägen in på vad jag ska prata om idag? Spola lite så att jag slipper höra varför så långt intro. Det finns jättemånga som vill höra om det här privata eftersom de kan relatera. Och ni som kan relatera, jag har insett hur stort behov det finns av att prata om sånt här. Så det kommer bli mer sånt i andra videor. Ni som bara vill se ämnen som jag ska prata om idag, bara spola lite. För er som vill veta hur det går med alla de här sakerna och vad jag sysslar med och vad jag håller på med för de här stressrelaterade problemen och binjurarna och allt det här. Här kommer en liten uppdatering. Så här är det. Jag gör utredningar för mina binjurar och hälsa och hormonstatus och allt sånt här hos Sara Öberg. Hon är naturläkare och hon jobbar med de här sakerna. Plus en massa andra väldigt värdefulla saker. Jag kommer länka till henne nedan. Men just jag jobbar med henne nu för att få reda på status för hormoner och binjurar och hela ditten och datten. Så att jag kan get back in business så snart som möjligt igen. Det här är mitt andra paket som jag gör nu med tester. Det förra var med hormoner och nu väntar jag på provsvaren. Där behövde jag ta salivtester 4 gånger under en dag i olika tidpunkter under dagen. Och sen skickar man in det till labbet och sen så får jag svar. Och sen så får jag rekommendationer baserat på de svaren av Sara Öberg. Den här gången ska jag kissa lite i den här. Och sen så kommer jag skicka iväg detta till ett labb och sen så får jag veta mina mineraler och jod och massa andra saker som inte de här hormonerna visar. Så fyller man i en liten lapp, skickar iväg allting och sen så får jag veta vad jag ska göra. Tills dess så äter jag ashwagandha. Och lite såna här, jag har ett kosttillskott som heter Adrenal Response och den här är likadan. Den äter jag just nu, jag kommer länka till den senare. Om du upplever att du är stressad, kanske inte så fucked up som jag är, alltså där allting är trasigt, men att du är stressad och du behöver ta tag i det innan någonting händer, till exempel synbortfall och trasiga binjurar och såna här saker innan det händer skit, så finns det ett superbra paket som Sara Öberg har satt ihop. Som sagt, hon är expert på den här skiten. Hon vet precis vad hon snackar om. På greatlife.se så finns något som heter Sara Öbergs antistresspaket. Och här kan man se vilka saker som ingår. Det är B-komplex, zink, C-vitamin. Där är den Adrenal Response jag pratar om. Jag älskar de kapslarna för att jag märkte skillnad direkt på den. Och så magnesium då givetvis. Länk finns nedan i beskrivningen. Och också vill du göra en utredning själv
med hormoner och allting, kontakta Sara Öberg. Hon kan hjälpa dig om det är sköldkörtel eller andra saker också. Så jag kommer uppdatera om detta när jag fått provsvaren från mina hormontester. De här rekommendationerna med kosttillskott och sånt som hon har gett mig och alla de rekommendationer som jag fått av henne hittills har ändå gjort. Jag känner mig mycket piggare. Jag sover givetvis, men enbart sömn kan inte återskapa eller kan inte återställa allting. Jag är väldigt spänd på att få se mina provsvar. Sök upp Sara. Prata med henne ifall du upplever att du har lite djupare problem som du inte får bukt med, för det kan vara hormonerna som spökar. Jag hade ingen aning om detta själv. Jag kontaktade henne för att se vad hon kunde hjälpa mig med, ifall hon kunde hjälpa mig med speciella kosttillskott som jag kanske inte känner till eller sådana här saker. Men hon sa att vi behöver se över dina hormoner för att se exakt vad det är som pågår. Jag bara, kör. Shoot, jag bara, vad mer har du? Hon bara, urin, sa hon. Där kan vi se mineraler, status, jod, alla sådana här saker ifall du vill göra det. Jag bara, kör, ge mig allt. Jag vill bara gå tillbaka till att leva mitt liv. Jag har fortfarande dock en synskada. Ja, den har inte försvunnit. Men ögonläkare vet som sagt inte vad det är och eftersom de inte vet vad det är, då får jag ju som vanligt ta saker i egna händer. Så är det med allt. Så att nu kommer jag bli expert på ögon också. Jag är helt säker på att det kommer försvinna om ett par månader. Kanske något år, jag vet inte. Men det kommer inte försvinna om jag inte gör min research själv och testar allt som finns att testa. Kanske behöver jag åka till bergen i Peru och köra lite ayahuasca. Jag vet inte, då gör vi det då. Jag vet inte. Jag har också fått supervackra brev. Alltså är det någonting jag älskar så är det handskrivna brev. Jag har fått ett jättefint kort. Idag kom det. För någon dag sedan kom det ett brev. Ni är så jäkla vackra, ni människor. Ni är så jävla fina. Att någon tar sig tiden att sitta och skriva ett handskrivet brev. Gå och köpa ett frimärke och kuvert och stoppa det där i. Och gå hela vägen till en postbox. Leta upp det och posta det. Det krävs så mycket energi som skickas till mig och tack så himla mycket, tack så jättemycket, det här värmer, alltså det värmer så mycket att någon tänker på mig och vill skicka mig sådana saker och gå igenom hela den långa processen för att önska mig tillfrisknande och sända mig sina tankar. Det är så otroligt uppskattat. Något som jag inte kunde låta vara. Jag går inte in jättemycket nu och håller på med nyheter och sånt och jag håller inte på att läsa om alla psyops som sker i jättetät takt just nu. Jag ser dem, men jag går inte in och lägger mig och läser om det än. Men än kunde jag inte låta bli för att återigen, vem påverkar det mest? Vem är det som blir offer? Vilka människor är det som är de konstanta offren för människors dumhet? Det är barn. Att byta juridiskt kön ska bli snabbt och enkelt. Självklart ska det. Jag menar, det ska ju inte vara svårare än att gå igenom snabbkassan på Citygross. Jag menar, jag vill ha äpplen, päron, lök och just det, ett nytt kön. 2018 skrevs denna artikel. Är det en artikel? Är det en krönika? Ja, i alla fall. Annika Strandhäll och Alice jag blir inte jätteförvånad att det är just de två. Men beside the point. De vill alltså att det ska bli snabbt och enkelt snabbkassa-style att byta juridiskt kön. Min första tanke innan jag ens hade läst den här bilolyckan till text så var min tanke att vad händer om någon byter juridiskt kön men inte faktiskt kön? Det gör ju att vilken man som helst får gå in i vilket omklädningsrum som helst där 9-åriga flickor byter om till sin simskola-grej eller för att gå och bada eller träna eller gå på gympa eller någonting. Snabbt och enkelt. Snabbkassa-style. Genom historien har HBTQ-personer, det är alltså homosexuella, bisexuella, transpersoner och queer-personer
varit stigmatiserade, diskriminerade och tvingats till ett liv i tystnad. Den allmänna opinionen har förändrats till det bättre, mycket tack vare starka folkrörelser och organisationer som mina personliga favoriter, RFSL. RFSL Ungdom och transföreningen FPES samtidigt har beslutsfattare lagt grunden för en lång rad reformer som ökat hbtq-personers möjligheter att leva sitt liv i frihet. Förändringsarbetet har ibland gått för långsamt, men de senaste 25 åren har mycket förändrats till det bättre. Det kan diskuteras. Vi går vidare. Det arbetet är inte klart. Givetvis inte, för de är ännu inte i omklädningsrummen i Sverige. I USA är de det varenda dag. Och har ni läst om det här med Planet Fitness i USA? Som nu har vakter som hjälper män att gå in i kvinnornas omklädningsrum. Jag ska se om jag kommer ihåg att lägga in det där. Vi vill ge transpersoner mer makt över sina liv, sina kroppar och sin identitet. Oavsett pris. Det sista står inte. Jag la till det for effect. Snabbkassa-style. I Sverige infördes 1972 en av världens första lagar gällande transpersoners situation som avgjorde vilka kriterier som skulle uppfyllas för att man skulle få genomgå en medicinsk könskorrigering genom vård och behandling. Och slutligen få ett nytt så kallat juridiskt kön i folkbokföringen. Denna lagstiftning har förändrats på en viktig punkt sedan 2013 ställs inte längre krav på sterilisering. Detta krav var ett mycket långtgående och allvarligt ingrepp som regeringen tar avstånd från. Hela regeringen? Sedan den 1 maj finns det möjlighet för personer som drabbats av detta krav att ansöka om ersättning från staten. Får de som har tagit den speciella cocktailen också ersättning från staten? I övrigt har lagen i stort legat fast i över 50 år. Andra länder har sprungit om Sverige med en mer modern lagstiftning. Länder som Argentina, Belgien, Norge och Malta har på senare infört ny lagstiftning med individen i centrum. Argentina? Are you sure? För nu har vi en ny kille där som i alla fall har sagt att han inte är helt och hållet med på det här spåret. Alltså Javier Milei. Men jag vet inte, jag är inte helt insatt i hans. Jag är inte helt med på hans spår ännu, om vi kallar det så. Det är hög tid för Sverige att följa efter. Oh really? Sverige borde vara ett land i framkant när det gäller transpersoners rättigheter. Vad betyder att Sverige borde vara ett land i framkant? Göra saker innan det har bevisats. Man ska vara försiktig med ord. Har vi inte lärt oss detta? Regeringen kan nu presentera inriktningen för en modern könstillhörighetslagstiftning. En lagstiftning Sverige redan borde ha på plats. Varför? De förändringar vi vill få till är att nuvarande könstillhörighetslag ska upphävas och ersättas av 2 nya lagar. En lag om ändring av könet i folkbokföringen, den juridiska processen, och en lag om kirurgiska ingrepp i könsorganen, den medicinska processen. Okej, hittills är det här väldigt luddigt. Det här kan vara jättebra för alla inblandade. Kan också vara jättedåligt för alla inblandade. Och då menar jag verkligen alla inblandade. Så det är luddigt, låt oss se. Den nya lagen ska ta sin utgångspunkt i den enskildes självidentifikation. Det är bara den enskilde själv som kan veta hur han eller hon identifierar sig. Med detta perspektiv stärks transpersoners egen makt i en många gånger livsavgörande process. Det vill säga, de vill ju kunna tvinga dig att kalla dem för någonting annat än det som de är, oavsett, så att deras sätt att identifiera sig kan påverka någon annans frihet att se verkligheten. Okej? Kan också vara bra. Som sagt, bilda dig en egen uppfattning. Läs det här. Det är egentligen inte så mycket att researcha, bara läs vad de vill. Men låt inte luras i det här luddiga. Leta efter konkreta. Vad betyder det här i vardagen för mig? Om jag till exempel är en lärare och jag har elever som säger att nu är det så här, för jag vill bli kallad för detta och detta. Och du ska kalla mig det.
Låt inte luras av det här luddiga där allting är gulligt, kumbaya och alla kramas och sådär hela tiden. För att det kan betyda någonting helt annat för någon annan som man inte ens tänker på. Viktigt att inte luras av det där luddiga, gulliga, utan att se vad det här innebär i en vardag. I någons riktiga vardag. Moving on. Medicinsk behandling skiljs från juridiskt byte av kön. Ingen ska längre tvingas genomgå medicinska ingrepp som man själv inte vill genomgå. Nej, men det är väl givetvis självklart att man inte ska genomgå ingrepp som man själv inte vill genomgå. What? Samtidigt ska alla som vill ha vård och behandling få det. Också luddigt, givetvis! Men till vilket pris? Vad innebär att alla som vill ha vård och behandling ska få det? Ska alla få skattefinansierade operationer och ingrepp och allt sånt här för att de vill det? Eller liksom, ställ frågor. Att byta juridiskt kön ska bli en snabb och enkel process som i regel inte kräver kontakt med vården. Det är vård de vill ha. Och vård de behöver ifall man bokstavligt talat inte vill vara i sin kropp och inte känna att man tillhör den kroppen. Självklart behövs ju vård, alltså att man får hjälp. Det är hjälp de vill ha och behöver. Okej, skitsamma. Okej. Spåra inte ur, Aida. In loving memory of when I gave a fuck. Ungas situation stärks. Nu kommer vi till det här. Att byta juridiskt kön ska bli en snabb och enkel process. Snabbkassa Citygross. Sen kommer vi in på ungas situation stärks. Den här snabbkassa-varianten för att byta kön tillsammans med unga människor does not compute. Vi vill göra processen enklare för den som tidigt inser att den inte är född i fel kropp. Och här, mina damer och herrar, är var jag sätter ner foten. Handen, näven. Unga och snabbkassa-style makes no sense. Deras hjärnor är inte färdiga. No sir. De ska inte behöva vänta orimligt länge. Luddigt språk alert. Vad betyder orimligt länge? 40 år. Okej, det är orimligt länge. Men vad menar de? 1 år? 2 år? Hej, jag identifierar mig som en åsna. Jag skulle vilja byta juridiskt kön. Snabbkassa-style. Swoosh. Den nya lagstiftningen blir mer modern och utgår ifrån de mänskliga rättigheterna. Inte så säker på det. Regeringen skickar nu förslagen till de 2 nya lagarna för synpunkter på remiss och planerar att återkomma med skarpa lagförslag så snart som möjligt. Det här skrevs 2018. Sen en liten ruta om transpersoner. De mår sämst i hela världen och det är absolut värst från dem någonsin. Situationen är särskilt svår för unga transpersoner. Jag vill säga oss på unga igen. Bland de som är yngre än 30 år har över 30% allvarligt övervägt att ta sitt liv i mer än ett tillfälle det senaste året. Alarmerande siffror som kan ifrågasättas och jämföras med de som faktiskt har gjort ett byte. Kirurgiskt. Det finns en hel värld om det som vi inte ska gå in på, för då kan jag babbla i ett dygn. Och det orkar vi inte, för fröken Aida ska sova 11 timmar snart igen. Många uppger att den långa väntan är en av anledningarna till att transpersoner mår dåligt. Vi vet att de förslag som vi nu lägger fram, de har inte skrivit det här korrekt, det är helt jättedålig svenska. Låt oss i alla fall fatta vad ni vill. Tyvärr har arbetet gått långsammare än vad vi har trott. För oss är det självklart att alla i Sverige ska kunna ha samma frihet. Jaså? Tyst Aida. Modernisering av könstillhörighetslagen är ett viktigt steg i rätt riktning för att fler ska kunna ha makt att bestämma över sina egna liv och sina egna kroppar.
Tyst Aida, tyst Aida, tyst. Gud vad det är viktigt att kunna bestämma över sin egen kropp i vissa tillfällen men inte i andra. Man sätter i halsen när man inte säger det man tänker. Tyst Aida, tyst Aida. Sen skrevs en annan grej här. Och den här är ny. Bara häromdagen, 9 mars. Det finns ingen anledning att forcera fram en ny könstillhörighetslag. Socialutskottets majoritet bör omedelbart dra tillbaka lagförslaget, skriver 17 specialistläkare, bland dem Kristoffer Gillberg. Uppfattningen att tidig behandling av könsdysfori är gynnsam kulminerade 2018. Då presenterades det förra lagförslaget om könsdysfori för barn av Bra, precis. Där kom vi fram förbi det här luddiga. Då presenterades det förra lagförslaget om könsdysfori för barn av dåvarande socialminister Annika Strandhäll. Kirurgiska ingrepp i könsorganen skulle tillåtas från 15 års ålder. I den förra artikeln, eller den förra krönikan som vi tittade på, där står det inte ålder. Där står ju bara ordet unga. Här är vi mer konkreta. Här har vi kommit förbi lite av det här luddiga. Alltså, kirurgiska ingrepp skulle tillåtas från 15 års ålder och juridiskt från 12 års ålder. 12! Flera personer som återidentifierat sig med sitt biologiska, verkliga kön berättade året därpå i medierna att de ångrat sig. Precis vad jag menade förut. En hel värld av detta. Så snabbkassa-style. Vittnesmålen inledde en offentlig debatt om det vetenskapliga stödet för medicinsk och ofta irreversibel behandling av könsdysfori hos barn. Många läkare hävdade att evidensen var svag eller obefintlig. Debatten förändrade könsdysforivården. Våren 2021 meddelade Astrid Lindgrens barnsjukhus att hormonell behandling fragment bara skulle ske i undantagsfall inom ramen för etiskt godkända studier. Beslutet förebådade Socialstyrelsens nya kunskapsstöd vård av barn och ungdomar med könsdysfori, som är en uppdatering av kunskapsstödet från 2015. Myndigheten skriver: trots att forskningsläget är oförändrat har de tidigare starka positiva rekommendationerna om pubertetshämmande och könsbekräftande behandling reviderats till svaga negativa rekommendationer. I debatten om könsdysfori hävdas ofta att väntan på medicinsk behandling ökar självmordsrisken. Tesen är felaktig. En ny finsk studie från 2024 jämför över 2000 personer som 1996 till 2019 upplevde könsrelaterad stress med en kontrollgrupp på 16 000 personer. Forskarna fann högre dödlighet i självmord bland ungdomarna med könsdysfori. Skillnaden försvann om hänsyn togs till övriga psykiatriska tillstånd. Studiens författare skriver: den viktigaste förutsägelsen för dödlighet i denna population är psykiatrisk sjuklighet. Medicinsk könskorrigering har ingen inverkan på självmordsrisken. Det nya lagförslaget förbättrade möjligheter att ändra kön, föreslår inte medicinsk behandling före 18 års ålder. Det är bra. Förslagen medför ändå stora risker. 1. Sänkning av åldersgränsen för juridiskt könsbyte från 18 till 16 år. Du behöver alltså inte vara myndig, det är vad de vill. Det innebär troligen att fler unga transpersoner per automatik går vidare med medicinering. Analogt med att av barn med könsdysfori som har tagit läkemedel som hämmar puberteten så vill nästan 100% fortsätta med könshormoner. Det är inget konstigt. Alltså är du inne i det där och har varit sedan du är barn, då är det inte så konstigt att du vill fortsätta på det spåret. I en förhållandevis stor studie av pojkar som vid 7 till 8 års ålder diagnostiserats med könsdysfori identifierar sig bara 17% som transpersoner då de följdes upp vid en genomsnittsålder på 21 år. 2. Byte av juridiskt kön kräver ingen utredning och fastställande av könsdysfori-diagnos.
Tysta Ida. Idag har en majoritet av barn med könsdysfori en eller flera andra psykiatriska diagnoser. Enligt den finska studien är det dessa psykiatriska och neuropsykiatriska tillstånd som ökar självmordsrisken. Att byta juridiskt kön utan att annan problematik med ökad självmordsrisk har uteslutits är oacceptabelt. 3. Det lagstadgade skyddet mot underlivskirurgi för personer med så kallad icke-binär identitet avskaffas. Icke-binär identitet är relativt nytt och i denna grupp saknas evidens för underlivskirurgi. I remissvaren har 2 regioner efterfrågat riktlinjer för utformningen av icke-binär genitalkirurgi, men lagförslaget besvarar inte frågan. Ludd. En region skrev även i remissvaret om farhågan att förslaget kan öppna för ingrepp som syftar till att skapa bland annat genitala variationer utanför de naturligt förekommande manliga och kvinnliga och en kropp som är prepubertal. Kunskapen om bristen på evidens vid medicinsk behandling av unga med könsdysfori har ökat de senaste åren. Det finns ingen anledning att forcera fram en ny könstillhörighetslag som med all säkerhet kommer att skapa men för ett okänt antal ungdomar med annan och allvarlig psykiatrisk problematik. Behandlingen för dessa tillstånd stöds dessutom i motsats till behandlingen vid könsdysfori av vetenskap och beprövad erfarenhet. Enligt det konstitutionella minoritetsskyddet ska ett yrkande från minst 5 utskottsledamöter om inhämtande av mer upplysningar följas. Att fördröja lagförslaget medför dock ingen risk för avsevärt men, tvärtom. Sannolikt ökar risken för irreversibla skador om riksdagen antar lagförslaget. Socialutskottet har således agerat i strid med riksdagsordningen. Yrkandet från de 5 ledamöterna om en ny remissrunda måste hörsammas. Socialutskottets majoritet bör omedelbart dra tillbaka lagförslaget. Här har vi specialistläkarna som har varit med i denna text och skrivit detta. Det här är tunga namn, tunga kompetenser. Det här är Sven Roman, specialistläkare i barn- och ungdomspsykiatri. Vi har Kristoffer Gillberg, professor och specialistläkare i barn- och ungdomspsykiatri. Professor Elisabeth Ferrell, professor i barn- och ungdomspsykiatri, specialistläkare i barnneurologi. Alltså jag menar, titta, jag kommer inte läsa upp alla namn, men titta. Snabbkassa-style. Kanske vi skulle tänka om det, jag vet inte. Vi vet redan, jag tog upp i någon video tidigare, vi har pratat om hur alla som har ett barn över 13 inte längre får se sitt barns journal på 1177 eller medicinska journal överhuvudtaget. En 13-åring har full kontroll över sin journal och du som förälder får inte gå in och se den. Vi jobbar oss in i ett samhälle där vi inte har tillgång till våra barn utan myndigheter och andra organisationer och influencers och alla sådana här har lättare att få grepp om våra barn. I detta vill jag dra upp också det här med förskola återigen, för att jag läste häromdagen om hur man har börjat jaga föräldrar som inte har stoppat sina barn i förskola. Som de får samtal hem och nu också besök. Det blir en helt annan video om det. I en annan video jag tror det var förra året, så tog jag upp en bok som jag fick skickad hem till mig. Som handlar om det som jag precis pratade om. Och det är en väldigt liten bok, men väldigt, väldigt viktig bok. Vi ska se om ni kommer ihåg den. Den heter Alltid Erin. Och den finns på svenska på Amazon och jag skickar en länk nedan i beskrivningen. Om du går till Rumble. Den här videon finns inte kvar på denna kanal, obviously. Men den finns på Rumble och om du går in här och letar upp just denna video så läser jag i den här boken. Den har allting att göra med det som jag precis läste här och lite mer bakom de här grejerna. Vad som gör att någon vill byta det som de är.
och kanske inte längre vill vara det som de faktiskt är. Extremt viktig läsning. Det finns några till böcker som nämner de här sakerna och där man faktiskt pratar vetenskapligt, faktabaserat. Jag skickar också länkar till de böckerna här nedan. Se den här videon och skaffa den här boken. Speciellt ifall det finns något barn i din närhet som pratar om de här sakerna, så är det där en barnbok så att de kan tänka sig, så att de kan förstå det här och på ett mycket lättare språk. Den ser ut så här, heter Alltid Erin. Men nu har jag plockat undan den så jag vet inte var jag har den. Jag har städat bort den. Men jag tror att jag har 3 exemplar av den som jag ska fördela ut till välvalda ställen. Om ni sammanfattade allting som jag har pratat om här i en kort text alldeles häromdagen. Här står det att förslaget om ny könslag är klart för omröstning. Förslaget om ny könstillhörighetslag är klart för omröstning i riksdagen. Detta sedan förslaget på torsdagen justerades i riksdagens socialutskott. 6 av 8 partier är överens om att skicka förslaget, som kritiserats av flera tunga företrädare i olika partier, till riksdagen för omröstning den 17 april. KD och SD är emot. Om lagen röstas igenom kan den börja gälla den 1 juli 2025. Det nya lagförslaget innebär bland annat att det ska bli lättare att byta juridiskt kön och att åldersgränsen för att göra bytet sänks från 18 till 16 år. Det finns mer i detta för att inom partierna är man inte överens, så det finns olika delar i olika partier som faktiskt har varit en riktigt sån splittrande fråga där partiet har internt kaos kring den här frågan. Som här till exempel. Partipiskan viner kring den nya könslagen. Den omtvistade nya könstillhörighetslagen har splittrat M och S internt och nu viner partipiskan inför omröstningen den 17 april. Både M och S har samma inställning när det kommer till partipiskan. Du kan tycka vad du vill när du sitter i riksdagen, men när du kommer till att trycka på knapparna och rösta, då röstar du som partiet vill. Jag säger bara, barn. Vi ska in mer på de här sakerna snart. Men jag är klar för idag. Glöm inte att prenumerera för att YouTube rensar bort konton som inte är aktiva så himla mycket, räknar dem som bottar. Och nu har jag sett flera stycken, sen jag sa detta förra gången, har flera stycken sagt att de har avprenumererats utan att de ville det. Så att du kolla upp om du är prenumerant, om du ville vara det och prenumerera igen, så vet YouTube att du inte är en bot, så att de inte tar bort dig. Men anyhow, än en gång, tack så mycket för alla fina handskrivna brev och allting som ni skickar till mig och böcker och gåvor och allting. Tack så jättemycket för alltihop. Jag vill inte visa upp allting, jag vill inte outa någon, jag vill bara säga tack. Jag ser, jag noterar och jag är otroligt tacksam. Med det sagt tar jag kväll, går och dricker vatten, tar alla mina kosttillskott eller tappar dem i golvet, funkar också. Har varit kul att återvända hit, en snabbis, och så ses vi snart igen. Hej då!